Vaknar här bredvid Sture som... VALSCH! Oh! där är inte Sture! Vem är du? Vem är du där? Ska jag säga. Vem är du för? Det där är Sture von Mögel. Okej, okay, jag, jag har gjort om Sture här i min fina garderob. Eller vad, vad heter det? Det heter inte garderob, det heter något helt annat. Byrå heter det. Ja! Titta här, Jeffrey Markövertag. Det var det här jag skulle göra. Hallå Sture, det är Jeffrey. Vill du komma på mitt födelsedagskalas? Självklart Jeffrey. Um, vi drar! Vi drar till Jeffrey på kalas. Men det kommer kosta oss 10 simdaler för att åka buss. Men eftersom jag och Jeffrey har blivit så jäkla bra vänner nu vet du så.. Är det är klart jag ska komma på hans kalas. Jag har ju stulit hans fru, jag har haft myspis med hans fru. Jag har gjort så att hans fru har gjort slut med honom och att de ska skilja sig. Men Jeffrey självklart ska komma på ditt kalas. I min fina kostym. Uh, Så so, nu är han flörtig till och mm. <laughs> Ska vi se vart Jeffrey kan vara. Uh, ska vi flörta med Jeffrey istället? <laughs> uh, Jeffrey är inte ens hemma. Det här är Jeffreys son tror jag. Som satt och åt.. Ja precis, Morgan. Satt och åt chips när vi mystpyste sist med, med Nancy. Vilket var.. Väldigt awkward och otrevligt må jag säga. Men vad jag ser här så är inte Jeffrey hemma. Men han bjöd ju hem mig på kalas så att jag, jag klampar väl in. Jag går in här. Vad ska vi göra hos det här fina paret då? Vi kan eh, börja grilla lite. Eh, kan grilla. kan grilla kampargryta. Nej det kan vi inte alls göra. Frukoströra. Ja det kan vi, vi provar. Kampargryta. Jag hade inte ingredienserna där men. Han kanske köper dem online och får direkt såhär. Beställer online och får direkt så. Uh, Nancy! Trevligt. Nu kommer det folk här. Vad bra. Så, då har jag grillat kampargryta. Nu håller han på att pratar med Nancy. Undrar ifall hon är uh, lite gladare idag kanske. Uh, för att.. Uh, shit vad hon är gammal. Uh, <laughs> förra gången.. Har hon beställt en kock? Bob Bandcakes, det är som alltså egentligen är så ledsen. Jo, förra gången så pratade jag med Nancy när vi skulle gå på dejt. Hon bjöd mig på dejt, men hon var väldigt, väldigt ledsen. Och det berodde tydligen på att hon hade nyss gjort slut med sin man, trodde ni i kommentarsfältet. Det stämmer säkert. Men vi ska se om hon är lite snällare idag. Vi tar sexy pose, och så äh, kyss på handen. Vi kör en passionerad kyss, och sen såg jag myspys där också. Ska vi får se. <skratt> <skratt> varför måste hon röra på sig hela tiden? Wow, jäklar vad han Det var en bra kyss Dure. Jag är stolt över dig. Sådär ja, då tar vi bort gruppkonversation. Så ska vi ta oss lite längre bort här. Vi kan... undrar om tycker du tycker om schack? Nej, det är tråkigt med schack. Vi kan ju här, sitta och småprata här. Kom nu. Kom nu Nancy. Och då sitter någon och med sig själv? Men Nancy. Vem är det där då? Är det Jeffrey? Han är Sim uh, Svamla om partner. Jo <laughs> oh, jag kände en tjej som heter Nancy. Jag vet inte ifall du känner henne men. Shit hon är så bra på att kyssas alltså. <laughs> han är han ledsen eller? <laughs> han är jätteledsen. Varför är han ledsen för? Kan man se där på varför han är ledsen? För att läppa Varför bjöd han in mig? Om vi är så jävla dåliga vänner. Jag fattar inte det här spelet. Uh, här kan man se här. Vart är Jeffrey? Här är Jeffrey. Det är ju rött här. Relationer, illa omtyckt. Men är, är det så här att han, han är så illa omtyckt i kvarteret så att jag är typ hans bästa vän? Det är bara att... Alltså ja, med det här smilet, då förstår jag varför han har några vänner. Oh. <laughs> det här är ju... Det här är ju tumnagel om något. Öh, uh, det var fel på ditt öga. Jag tycker det är kul att stanna tiden och titta så här på folk. Isch, haha! är så ledsen. Vad gör hon bakom då? Men vad är det? Det här är ju tumnagel. Vad är det som händer? Sture, nu måste vi bygga relationer här. Uh, den här tjejen, hon, är, hon verkar vara ledsen för att hon har brust, brustet hjärta där. Uh, vi kan erbjuda ros. Kan vi göra. Uh, grown up. Grown up. Nu ska vi se om hon tar emot Fua rosen. Ja det gjorde hon! <gård> Chart. Chart. Oh, eh, vi kan skvallra för Jeffrey. Vi kan vara vänliga här för farväl. Frågor i dagen har varit. Eh, vänlig. Diskutera intressen. Vi kan Archer. kanske kan bli kompisar med... Mm. Oh. Gamle Jeffrey. Det är inte för sent än. Men Sture är ju flörtig fortfarande. Man kanske ska passa på och smida medans järnet är varmt som man säger i gamla Östeuropa. Uh, pannkakor pankak gjorda av Bob Pancakes! Hur coolt är inte det? Det måste vi äta. Det måste vara världens bästa pannkakor. Oj, det blev han gammal! Han blåste ut ljuset och blev gammal. Nice. Nu är hela.. Alla kompisar är samlade här. Men sätt dig ju. ät pannkaka gubbe. Och shit, han är här. Shit. Den här killen. Han har sett saker. Shit. Han tänker tillbaka på Vietnam här. De här pannkakorna. Eller vad fan det nu är. Den här.. Kräkklutten. Smakar precis som kräkklutten gjorde i Vietnam. Och han får flashbacks. Shit. Oh, oh, ja just det. Det är maten som luktar Nancy ifall du undrar. Uh -huh. Det känns som Death Seventies show Där de När man filmar. För... <laughs> och så snurrar kameran runt. Var ska uh. du då? var oh, shit! Ja. Kom, du har ju fullt med mat i munnen Sture. Ska du börja hångla nu? Så tar du en till tugga. <här> <här> Still got it son. <här> Vem är det som sticker? Har du pruttat eller? <här> <Shit, vad gammal. här> Fast det inte han Jeffrey va? Nej, det var Dennis tänkte Okej, här är det smutsigt. Här måste vi städa. Sture, do your job. De <här> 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 andra tänker inte göra det. <här> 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 Så. Vi behöver energi här. Shit, du, du kan sluta städa nu Sture. Uh, vi kan uh, ge henne en komplement och uh, förgylla dagen och sen kan vi prata om pianosonater. För att Sture han är väldigt bra på piano tydligen. Måste fan köpa ett piano till Sture, det vore kul. Så, kan vi lämna dem ett tag där. Så ska vi se vad som händer ifall det är någonting på övervåningen till exempel. Tack för att du kom Sture, jag tror att det var en ganska schysst fest. Ja, nice att du blev nöjd. Just de har en till våning här Där är Nancy. Hon är jättebajsnödig eller något liknande. Eller så gillar hon bara att gå konstigt. Uh, nu är det någon som ligger och sover där. Är uh, det Sture? STURE! Ah, ja, vi gör så här. Uh. Fria. Nej jag vill ju myspysa men han vill inte nu. Han är för trött kanske. Vi kan, uh, vi kan pussa lite mer på Nancy. Ropa på. Nancy! Kom och jag titta på mina hjärtkansonger! Men det här kommer ju han, vad heter han förresten? Han heter Roger Wilde, just det. Han har sett saker. Ehh, <laughs> uh, man så gör man för att se genom väggarna ja. Och så ser man genom alla väggar. Så ska vi ha. Uh, Nancy, kom hit nu. Ditt gamla ärke. Men du. Nu, nu gick Jeffrey och la sig här. Då måste vi ta en annan säg, Nancy. Den här. Men här ligger ju sonen. Väck! Ut ur mitt hus! Ut! Ut med dig. Gå. Vi ska Vi ska myspysa här jag och Nancy. Vart du nu är. Nancy. Där är uh, Elegant kyss. Men Sture kom igen nu då. Skynda. Gå i kalsonger och kyss henne. Framför sonen eller? Det här, det här, här bådar inte gott. Nu, nu fick jag flashback. Nu sitter sonen och äter här. Och... Oh! Sture! Sture då. Sture din gamle kanalj. Myspys! Oh ja, yeah, kom igen nu Sture. Du vet att du vill. Du vet att du vill. Di di <laughs> <du>, <laughs> Jag hörde någonting Okej. Stolen är tom. Ingen är här. Stubre är avstrött. Kan man kolla under täcket förresten? <laughs> Så Såhär mysfyser man i Sims. Har du sett det här Kim? Mm. <laughs> Vilket mage. <laughs> det var jättekul. När man kom. Oh, no. Jag vill lite kolla på Nancy. Och hon är ju död. Såhär <laughs> <Särskilt>. ser <laughs> Oh shit. Åh oh, shit. Oh. Då stoppar vi där och så tittar vi igen. <laughs> det var kul. Hur går man ner? Kul bara. Så. De ligger, men har vi sätter igång här då? Det är bara tecken som rör sig. Ja, måste... <laughs> Woho! Ja. Yeah! Förväxerier vet du. Men Nancy är gammal, hon kan inte få barn. Står det ju ungdom kvar på? <laughs> Han är ihop med en pensionär. Eh, nu sover de gott här, det är bra. Ni kan ligga och sova. Bra skit. Då eh, har jag inte så mycket att göra För Sture vaknar om ett par timmar. Sture. Sture, Sture, Sture. Vad gör de andra i huset då? Vad är en som är nere och springer där. Nu upp. Det är ingen som är här nere nu. Och jag är rädd att... Att han kommer att sitta i stolen här. Nej. Jag måste kolla till sonen alltså. Han, ibland sitter han i stolen och glor. Vad gör du då? Varför är du så nöjd med livet? Jag var nöjd med allt som livet ger och allting som du kring dig ser. Ska du gå? VALPSKOTT! Valpskott försvann. Och han försvann också. Okej! Okay, det här är en jättekonstig dag. Jätte jättekonstigt. Var det valpskott här inne? Jag tyckte jag såg valpskott. Det var någon här. Nej. Är Jeffrey? Jeffrey uppe. Sture ligger och sover med, med Jeffreys fru. Jag måste kolla, är de fortfarande gifta? Uh, Nancy, kriminell, åldring, kärleksbar, flickvän, älsklingar. Uh, de här är bara vänner och de här har romantiskt intresse. Det är alltid trevligt. Så jag, jag tänkte om... Nej, jag ska inte bjuda in. Jag vill skapa lite drama nämligen, vi kan skicka ett sms. Ha. Och så kan vi småprata. Mm. Medans Nancy sover här så kan vi skicka det semestern. Tjena, jag är bara hos min flickvän Nancy jag vet oh. det. Vi hade myspis i sängen. Det var underbart. Vi låg som två zombies under täcket medan vi pratade. Det var det jag sa till Katrina nu. Också. Nu måste Sture göra någonting. Han måste gå och pissa. Lycka till. Hoppas det går strålande. Och med de orden så tackar jag för mig. Hoppas ni har haft kul ni tittar på det här. Nu i eftermiddag, 13.30 så kommer nästa del av Hobo Challenge. Och ja, då får vi se vad som händer. Sture, han ser lite annorlunda ut, väldigt annorlunda. Men det är samma Sture, jag lovar. Det är bara att jag har ändrat på hans frisyr och skägg och kläder och så. Eh, Sture. Kan man åka ner och titta liksom, i censuren? Nej, det går inte. Okej, okay. ha det bra. Vi ses i eftermiddag. Hejdå!